1. 2. Kör. De är igång i loppet. Snabb ut 5. Harsta spiken invändigt. Dock 1, 2. Tippex. Vi har där också i ett andra spår 3. Höjby Anders. Som dock galopperar. Förandrar som första häst i andra spår. Då nummer 4. Halsta Bamse. Tredje invändigt. Nummer 1. Yxbackalerik. Längre ner hittar vi också nummer 11. Lapplov invändigt i rygg på den. Nummer 8. Fräckevicke. Vi har också Solvarga, där finns också 12 Gottklirr i ett andra spår, även 9 Järvsöfux. Han sluter bakom, det gör också nu nummer 3 Höjby Anders när vi nu strax kommer upp till halvvarvet. Nummer 5 Harnstad Spiken leder, kommer nu upp till 500 meter. Tippex finns i bakfickan, vi öppnar halvvarvet till detta nu på 1.28,7. Fram där i första häst i andra spår, 4 Halsta Bamse. Tredje invändigt, där sitter nummer 1 Yxbackalerik, där har vi 11 Lapplove, Fräckevicke, Solvarga, vi har Gottklirr, Järvsöfux invändigt, 3 Höjby Anders. Det är gänget som nu har 13.50 hem till mål, främst av dem är nummer 5 Harnstad Spiken. På väg fram i spåren kommer då Perssons duo. Vi har först och främst 12 Gottklirr i släpptåg, 9 Järvsöfux. Men nu kommer upp till passering 1000 meter. Dit kommer nummer 5 Harnstad Spiken i detta nu. Då har vi varvat på 1.28,6. Nu strax ska ut på slutvarvet. Harnstad Spiken, Tippex galopp. Där utvändigt 4 Halsta Bamse. Vi har då tredje invändigt 1 Yxbackalerik. Första häst i andra är då nummer 11 Lapplove. I spåren Gottklirr har sitt släptåg Järvsöfux. Invändigt Höjby Anders, Solvarga avslutar 4 Halsta Bamse. Vi går nu ut på den sista borta långsidan. Leder gör Harnstad Spiken i ryggen. Galoppik utvändigt där i läge nummer 12 Gottklirr. Ut då för angrepp ifrån ryggledaren 2 Tippex. Vi har där upp på tredje nu nummer 11 Lapplove har ett sitten rygg. Nummer 8 Fräckevicke fram i spåren kommer också nummer 9 Järvsöfux. Men nu har de in i slutsvängen. Harnstad Spiken, Tippex sida vid sida har lämnat de övriga upp där som tredje nummer 8 Fräckevicke. Men nu är det mitten av slutsvängen, två hästar främst med Harnstad Spiken, Tippex med där upp som tredje nu nummer 8 Fräckevicke. Invändigt där Solvarga som fjärde Järvsöfux försöker att ta upp jakten in mot upploppet nu med grepp i andra spår 2 Tippex. Där bakom närmar sig nummer 8 Fräckevicke. Tippex har nu en längd till godo. Fräckevicke närmar sig i slutskedet. Galopp invändigt Harnstad Spiken. Fräckevicke kopplar ett litet grepp nu med 100 meter kvar. Tippex försöker att freda sig. Fräckevicke, Tippex, Tippex, Fräckevicke. Nummer 8 Fräckevicke. Ja, det är ett fantastiskt år för Unge Wickman. Det är klart att Fräckevicke skulle bli första segervapnet, berättade pappa Patrik alldeles nyss för mig med kallblod. Är det så? Ja, det stämmer. Ja, vad hade du för känsla för det då? Hade du tittat i någon lopparkiv och det har ju varit mycket galopper? Ja, nej, men man har ju följt det mycket och han har ju sprungit och ställt lite och far och flängt och sådär. Men jag har bara försökt att ta hemma nu då. Om man tittar på upploppet då, det var lite ge och ta. Ja, men jag satt med slung och försökte få hemman utan att köra några galopp. Så det kändes ganska bra 300 på. Men det blir inte så nu när man är en vinnare. Då vinner man med det mesta. God fortsättning idag. Ja, men tack ska du ha.